Ja, det är mycket folk här idag. Mycket, mycket folk. Nu ska vi samlas igen för att försöka tala väl här. I varje fall hjälpa de fyra på traven som redan har placerat sig. Vilka är det om inte Margareta Krok, Katrin Westerlund, Montas Eriksson och Stig Järrel? Reglerna. Stig. Man får inte tveka. Man får inte upprepa. Sig. Och man får inte avvika från ämnet. Det är det enda som gäller här. Poängen, det är... Ska vi se vad det kan bli för någonting idag utav, men det var ingen bra inledning där, märker ni det? inte bra, nej, inte bra. Tvekan, avvikelse, upprepning. Domaren påverkas ju utav allt vad han naturligtvis upplever här, en sorts hjärntvätt. Mitt härskap, vi ska börja med samma och vi ska ge Katrin det första ämnet idag. Hur jag rastar min tiger, varsågod, en minut. Ja, eftersom... Ja, herr domare, jag tycker att det här är tvekan. Jag måste väl hinna snabba upp ämnet. Hon borde ha kommit mycket längre i detta mycket intressanta och stimulerande ämne. Ja, och jag har haft en sekund på sig minst. Jag förstår inte denna tvekan. Man måste väl få andas i alla fall. Nej, det får man inte alls. Nej, det får man göra där ute inte om man rastar en tiger. Ordning i klassrummet, ordning i klassrummet. Maltas aggression är någonting utomordentligt bra när man ska tala, det tror jag. Du får därför en pluspoäng och rasta nu din tiger, vad han nu än må lida av. Ja, tigern lider inte utan någonting. Den är... Margareta? Tvekan, den är... Ja, den är lite... Absolut, en poäng till Margareta. Rasta din tiger. När jag rastar min tiger så kliar jag på först på honom. Blå tredje som rann! Jag tyckte jag hörde en tvekan. Ja, det var lite, jag snubblade på ordet. Det var urstpust sådär. Ja. Av en professionell skådespelare, jag har aldrig hört på maken. Hörrni, alltså det var en Maltas, ja. Nu får du ämnet igen. Du har 50 sekunder på dig nu. Rasta. Innan jag släpper ut den på rastgården eller går ut på trottoaren, vandrar på gatorna med denna tiger som ju behöver rastas åtminstone 2 gånger om dagen. Den är stor och kraftig och stark och aggressiv, därför så injicerar jag något lugnande preparat i den. Lite subkutant, lyfter på skinnet bara och psh, skjuter in ett litet... Katrin? Ja, tyckte det tog lång tid innan han fick den där sprutan, jag ser. Ja, det vet jag väl inte. Nej, jag tycker att det här är en alldeles utomordentlig och intressant och givande story. Ni ska tänka på att Maltas i alla fall har en allvarsam uppgift här i livet förutom detta också. Han kan det där. Han får en pluspoäng och fortsätter i 35 sekunder. När den då har blivit lugnad på ett lagom... Katrin? Ja, jag fick inte andas förut, men det gjorde han nu. Han gjorde det, ja. Ja då, Katrin. Låt bli att andas och fortsätt. Eftersom det är en rasande tiger jag har hemma så måste jag välja tidpunkt för att gå ut med den när det är så lite folk som möjligt. Jag sätter på tigern en sele, en munkorg, vidare klär jag över den med en filt. Sen tar jag ett stycke kött under armen för att den inte ska rasa på vallande hundar. Ja, Maltas kom först. Ja, i samband med köttbiten så blev det tvekan. Ja, det blev det. Det blev tvekan. En minut höll jag på att säga. En kvarts minut till Maltas och en pluspoäng. När vi då har gått vår promenad genom parken så upptäcker jag till min fruktansvärda fasa att det är bara jag som tror att det är en tiger. Det visar sig att det är en av mina allra bästa. Stig! Ja, det där är ju en klar avvikelse. Lite mysko på något sätt. Ja. Ja. Ja, absolut. Men det är inte så lätt, ska mästaren tro. Men nu ska mästaren få en period av 5 sekunder och en pluspoäng. Jag brukar roa mig med, jag tycker det är ett gott jippo, att jag fyller i de där ränderna så att tigen blir helt svart. Och det gör att de flesta människor undrar vad det är för ett djur och därför inte blir rädda förrän jag... Hör ni, goda publik, la ni märke till att det kom aldrig så långt till att den stackars tigen fick kissa som han egentligen skulle göra? Va? Ja, egentligen ganska svagt. Attityder hos andra som jag retar mig på. Maltas Eriksson. Usch, ja, det är massor av sådana som man retar sig på. Först måste man då utreda vad är en attityd. En attityd. Observera, det var ingen upprepning, va? Två olika uttal helt enkelt på ett och samma ord. Nåväl, attityder kan vara... Margareta? Ja, det är bra upprepning. Ja, visst var det. Margareta, varsågod. Jag tycker det är... Ja, tänk när man inte ens kommer igång. Nej, jag kände tryckningar i luften och så blev det. Ja, du gjorde det, ja. Ja, jag såg det på dig. Ja, vem var det nu då? Det var Katrin.
Ja, jag behöver väl inte motivera. Nej, du behöver inte alls motivera. Nej, då. 45 sekunder, retsamma saker hos människor som, vad heter det, attityder hos jag andra, retar som jag retar mig exempel på. När jag blir avbryten, stup i kvarten. Vidare. Margareta? Avbryten? Vad är det för något? Ja, jag måste ju säga det, här har de stått på nationalscenen i åratal och inte kan tala svenska, var det värsta jag hört. Margareta, 40 sekunder från nu, pluspoäng, varsågod. Den retsamma, det visste jag förut. Attityden tycker jag inte alls om. Man berättar en sak som kanske har hänt, som har skrämt en, som har förfärat en, som har gjort djupt intryck på en. Och människan, åhöraren i fråga, säger: ja men snälla, du visste du inte det? Det tycker alla människor har lagt märke till. Den attityden att klämma ner en i skorna så totalt, den tycker jag inte om. Sen finns... Ja, nu kan jag inte begripa vad du tyckte. Måta. Jag tyckte det var tveksamt. Nej, det var understrykande. Ja, men i det här fallet, nu har jag alltså noterat att denna dam sitter och så att säga lever med i vad hon säger. Jag tycker man hade i det här fallet en alldeles speciell känsla av att hon kommer vidare. Va? Jag tycker det. Margareta, skickligt. En poäng. Jag har pläderat för det bra här på något sätt. Men plötsligt fick jag en känsla av att du var inne på någonting mycket bra. Nu gäller det för dig att verkligen bevisa det och finna din stil. 10 sekunder. Klart. Åh gud, förlåt. Prata i. Nu gjorde de bort sig på en gång. Ja, jag vet inte. Det var Maltas nu som kom med röd lampa. Ja. Det var tvekan och du tvekan får, är det att Margareta viftar med armarna som man tror hon ska lyfta från stolen. Yes. Flyga bort som en lärka. Ja, 8 sekunder får du i alla fall och en pluspoäng. Ja, fattade du inte att du inte skulle, att du skulle fortsätta? Yes, jag har. Jaha. Jag satt och tänkte på hur han tänkte på någonting alldeles speciellt. Margareta har en vacker blå lampa här och du får pluspoäng, fortsätta. Prata illa, ta avskilt. Vad sa du nu? Prata illa, taga avskilt attityden skulle jag säga. Jaha, taga avskilt tyckte jag det led som. Det är en nybildning som är alldeles fantastisk. Men då ber jag om ursäkt. Jag protesterade. Du gjorde det? Jaha. Absolut. Vad tyckte du jag då? Jag tycker Margareta talar så långsamt så man vet inte om det är tvekan eller om det är... Jo, nu vet man att det är tvekan, för nu var det verkligen det tyckte jag. Katrin, en poäng. Fortsätter. 5 sekunder. Ja, attityder är till exempel att peta sig i näsan och peta sig i öronen. Nej, herr domare. Nej. Jag kan omöjligen få nespetning till någon attityd. De sitter i sån attityd, det har. Ja, hörni, nu är det väl en annan sorts attityder det gäller i alla fall. Jag tycker att Maltas har en väl motiverad protest i avvikelsen. Och du har 3 sekunder och en pluspoäng, varsågod. Det räcker gott och väl att säga, all skitviktighet kan jag inte stå. Ja visst. Jaha, nu ska vi ge ett ämne till Margareta. Vad fnittrar ni åt? Tyst. Vi gjorde en attityd här. Jaha. Margareta, vad säger du om ett sånt här ämne som du nu får dig tilldelat enligt tågordningen? Vad jag skulle vilja uppfinna, en minut från nu. Jag skulle vilja uppfinna en god morgon, taga mig ur sängen, sätta på kläder, apparats, grunka, fysmangyl. Som var redo... Har du hjärta att protestera mot denna utmärkta maskin, Maltas? Den är ju inte, den finns ju givetvis inte, så vad protesterar du emot? Nej, nej. Jag håller ju på att uppfinna den, dömskallen. Ja. Maltas, det är alldeles utmärkt. Jag ger mig, men jag insisterar nästan lite grann på att få höra hur den där sista skysmangyl. Ja, det är precis lika påtagligt som i förra programmet. Ja, kan vi få ett kopplingsschema för det? Det är ingen medicin. Nej, tack. Nej. Ja. Maltas har alldeles uppenbart ingenting att säga. Nej. Framförallt var det en dålig motivering. Så att den röda lampan släckes och Margareta får en pluspoäng. Och 50 sekunder. Fortsätt och uppfinna. Den skulle helt enkelt bestå av en robot som på en viss tid på morgonen gav till en signal,
lutade sig över mig och tryckte en varm elektrisk kyss på min panna. Så jag vaknade vid en öm beröring. Sen skulle ett par starka armar taga mig under armbågarna och lyfta mig upp ur sängen, ställande mig på golvet och ge mig en aning massage över axlarna så att jag vaknar behagligt. Ge mig en klatsch i ryggen så att jag sömnigt går ut i köket. Det är där heller roboten som givetvis följde efter hela tiden en kaffekopp i min mun så jag vaknar pang. Sen springer den ut för den kan springa och hämtar mina kläder, morgonkläder och sätter på mig. Därefter trycker den ner mig i en fåtölj och går ut och hämtar tidningen och säger, den kan tala också. Sitt ner, ta det lugnt, du har fortfarande 15. Margareta, ja. Får man ställa en lyguber fråga? Ja. Det verkar som du hade hittat den på sexmässan i Köpenhamn. Nej, jag rörde mig bara upp till så att säga. Fast en sån där, ja, jo då, det förstår jag. Men den har vissa grepp så där som man misstänker. Det förstår för din del. Jaha. Jaha, ja. Nu så ska vi börja närma oss julbestyren. Stig, att koka knäck, 60 sekunder. Ja, det vet jag inte dugg hur det går till. Jag går väl och köper socker, sån här socker som man använder när man syltar. Och så köper jag väl lite kola som jag smälter ner. Har ni hört vad han är blåst på det här? Margareta Krok, vad säger du? Nej, ja, det är väl och väl. Då kokar ju inte Stig liksom knäck, utan han velar. Nej, ja, det här var ju verkligen tvekan, ja. Men det ska vi inte skylla dig för jag menar, du kan ju inte allting. Nej, Margareta däremot får en pluspoäng. Och i ditt lilla pepparkakshus som man vet att du har någonstans på Djurgården, där kanske du håller på och bökar ihop en riktigt fin knäck, vad vet jag. Du får i alla fall 50 sekunder, varsågod. Man bör använda sirap, socker, grädde, lite mjölk samt eventuellt, om man tycker om, kakao. Dessa ingredienser ska röras ihop i en mycket het kastrull, stor kastrull. Och med en trespade får man koka denna massa ihop vid pass nästan 50. Katrin? Ja, ämnet var att göra knäck och ja, inte knäck med trespade. Du sa att med denna slev så kokar man ihop det. Det och måste bli fliser i munnen. Så du förstod inte det? Ja. Katrin, jag tycker att din protest är vettig, definitivt. Jag lyssnar gärna på vad du har att anföra om knäck i 30 sekunder från. Ja, eftersom Margareta sagt allt det här med sirap och socker och grädde, så vad jag kan tillfoga är att man kan hacka lite nötter i. Detta ska kokas. När det har sjudit upp så häller man det i små pappersformar, veckade formar, som man sedan ställer att kyla. Vill man ha det lite sötare så kan man strö över lite pärlsocker. Vill man sen göra det lite vackrare i färg så kan man köpa sån här färgmedel, karamellfärg. Mattas? Jag vill protestera emot alla såna här onödiga tillsatser som färgmedel och annat. Det kan vara riskabelt. Det är en avvikelse från knäcken. Jag vet inte det. Det beror väl på. Det finns traditionell knäck och det finns multicolor knäck. Och det finns knäck som inte fastnar i tänderna. Vi har väl alla sorter, va? Vem är det nu då? Alltså den protest som fortfarande ska behandlas är alltså Molta. Så den godkänner vi inte. Utan nej. Däremot så får Katrin en poäng och 3 sekunder på sig att avsluta. Knäcken som då är mycket god stoppar man i munnen och... Ja, just det. Det brukar man ju göra. Hörrni, vi ska lämna köket och dess trivialiteter och en massa seg knäck. Ska vi ägna oss åt lite stora ting här. Katrin? Varför jag vill uppträda på Metropolitan? 60 ja, sekunder. Det är väl först och främst därför att jag tycker att jag då skulle få kanske en verklig värdig bakgrund. Vidare har jag en oerhört vacker aftontoalett som jag aldrig haft bruk av tidigare här i Sverige. Sen tycker jag att detta med sång, om man nu ska sjunga, så tycker jag att det är den bästa scenen att debutera på. Det är på Metropolitan. Vidare så måste jag säga följande. Ja. Ja. Nej.
Katrin har ingen riktig passionerad inställning till operakonsten. Ni skulle se, hon lipade åt publiken där. Nej, det var inte. Du skäms, Katrin. Ja, Margareta Krok, blå lampa. Tvekan förstås. Nej, ja, just det, för Katrin. Ja. Han var en halv minut. Du, dig skulle man kunna tänka sig som en diva på Metropolitan. Och då frågar jag dig, vill du fortsätta ämnet 25 sekunder från nu så får du en pluspoäng. Varför jag vill uppträda på Metropolitan? Jag skulle vilja uppträda på Metropolitan som till exempel kammarpiga när Birgit Nilsson sjunger där. För att vara med om den fantastiska stämning det måste som måste infinna sig. Då ridån... Ja, men mina snälla vänner... Jag tycker att det där är en avvikelse. Ja, från ämnet. Uppträda på Metropolitan. Och hon vill dit som kammarpiga. Ja. Finns inte det i operor? Nej. Opera? Alltså, jag trodde du menar den här som sminkar av och hjälper på med... Det är kammarpiga i operan förstås. Jag trodde du menar i påklädelse. Då tar jag tillbaka allt. Ja. Vad säger Stig då? Ja, ska jag fortsätta? Nej, men du hade en protest. Jag tyckte det var en avvikelse, för jag trodde att varför jag vill uppträda på Metropolitan. Mm. Då föreställer man att det är uppe på scenen. Ja, det var det. Ja, men då, men jag vet inte om, ja, då har vi ju missuppfattat dig. Då har vi missuppfattat dig. Då är det ju inget snack om saken, utan då får Margareta en poäng till och 10 sekunder. Varsågod. Jag hade tänkt faktiskt att få vara med på scenen själv för att uppleva ridåfallen, som lär vara bortåt 50-60 stycken. Det måste vara en fantastisk... Ja, där kom det lite passion med i spel. Maltas Eriksson, du har sett lite sambiten ut här i flera sekunder. Jag vet inte vad det kommer sig. Nu ska du få ett ämne som jag tror att du kan behandla på ett rent sakkunnigt sätt. Några enkla sätt att göra sig ovän med någon. Varsågod, en minut ifrån nu. Ja, det finns ju många sätt, och de flesta är faktiskt väldigt enkla. Man kan ju, när någon pratar till en och ställer angelägna frågor, så tar man av sig skorna och petar sig mellan tårna och tilltalar andra, eller börjar att röka pipa och kasta tobak och tändstickor kring sig, överhuvudtaget vända ryggen åt och verka fullständigt ointresserad. Och då är jag helt övertygad om att man har i varje fall gjort sig ovän med den personen. Sen kan man ju sätta andra människor i obehagliga situationer av annat slag. Man kan bjuda ut dem på restaurang, och sen under ett besök i tamburen så tar man en taxi och åker därifrån, och då sitter de med en nota på 300-400 kronor. Ja, som ni ser så är jag väl försedd med en jättelik katalog på olika recept och tillvägagångs. Katrin? Tvekan där. Vadå då? Ja, olika recept och jag vet inte, det kommer aldrig något mer. Nej, hur tryckte du där? Ja, i enlighet med våra stränga regler så får Katrin en pluspoäng och fortsätter att göra sig ovän med någon. Det bästa sättet att göra sig ovän med någon är att vara fullkomligt ärlig. Man säger till exempel till den människan, det är då fan vad du ser ut idag. Och när den personen säger, ser du inte att jag har gått ner i vikt, så säger man, nej, det såg jag faktiskt inte, men jag har funnit ett fantastiskt bantningsmedel som jag tycker... Ska vi bli lite romantiska och drömma oss tillbaka till vår barndoms minnen. Margareta, mitt roligaste sommarlov heter nästa ämne. Mitt roligaste sommarlov, det var när jag var inbjuden till ett internat där vi kunde medtaga husdjur såsom hästar med oss. Hör och häpna. Den sommaren var... Det var en lång paus där, ja. Det är väl det, ja, alltså, var... Även om det nu är fråga om, herr domare, rent professionella pauser, så som jag förstår ligger kolossalt mycket utbildning och övning bakom, ja, så tycker jag ändå att det är tvekat. Ja, i det här fallet verkar den inte ett dugg övertygande i så fall. Så det så. Så Maltas får sin extra poäng och dessutom fortsätter han från nu, och det betyder 50 sekunder. Ja, det innebar samtidigt en tragedi, inte för mig eller mina anhöriga, men det var skojigt, förstår ni, fantastiskt roligt. Jag fick en älg på kroken. Vi bodde vid en liten sjö långt upp i Jämtland,
Och där vimlar det ju fullständigt utav älgar hela tiden. Och särskilt fram på slutet av sommaren, då kommer de fram och nosar på knutarna och går omkring och knäpper där och äter på kottar och olika saker som växer, till exempel kål och rötter, morötter och annat. Nåväl, vi var ute och fiskade. Vi hade tänkt oss att vi skulle få gäddor, abborre, mört eller björkna. Björkna var en vanlig fisk som förekom i våra vatten. Men jag fick en älg på kroken. Den fastnade gudskelov inte med mulen utan med svansen. Den har ju en liten, som en, om en köttbulle påminnande svans där bak. Och se där hakade kroken. En sån lögnare, va? Stig, vad tycker du om pop? Om? Pop och slager och sånt där. Ja, det är lite olika en del. Det är lite olika. Ja. Har du några särskilda aggressioner i det där? Nej, tycker jag är särskild. Det är klart jag tycker att ibland kan det vara lite... Ja. Det är synd att du inte var heligt förbannad. För att nu ska du få ett ämne som heter så här. Hur man sanerar slagerbranschen. Detta ämne ska du få behandla i vår traditionella minut. Ja, jag tror man skulle bli väldigt impopulär om man överhuvudtaget började tänka på att sanera slagerbranschen. Klart man skulle få några som höll med en, men det verkar ju som om den branschen var nästan sakral. För jag tycker det här texterna som flödar över oss, de har ju varit ungefär så lika i många, många år. Här klagar de till exempel på Snoddas. Jag vet inte om texterna har blivit så där mycket... Ja, herr domare, som vanligt så är Stig flytande både i talet och innehållet. Nu tycker jag är väldigt flytande också. Inne på Snoddas och det blir liksom ingen sanering utav. Nej, det var en god ansats på något sätt. Och han närmar sig ämnet mycket försiktigt. Jag tror han är alldeles för förtjust. Han är förfångad i den här poprörelsen som pågår det... Så att han har inte hjärta att göra någonting åt den. Nej, det ska vi väl inte forska vidare. Men däremot ska vi ge dig en poäng. Och vi ska höra vad du gör för att sanera slagerbranschen. Varsågod. Ja, själva saneringen. Begreppet sanering innebär ju att man måste rensa ut vissa saker och kanske införa andra. Och därför skulle jag föreslå att man i det här fallet rensar ut vissa toner som man nu har hållit på väldigt länge med och da, va? Och sen så inför man och några andra toner som man liksom strör in i poppen och föreslår att man ska Margareta, använda. Ett kraftigt protestsignal från Margareta. Jag trodde det gällde texten, sanera texten i slagerbranschen. Ja, man kan ju sanera både det ena och det andra naturligtvis. Och jag fattar att det var musiken. Och du, på så... du hörde att det var musik. Och jag på, ja, det var det jag gjorde. Hörrni, det ena goda eller onda förskjuter absolut inte det andra. Så att det är ju för inget fel att börja tala om musiken. Jag kan inte godkänna den protest som Margareta. Men däremot kan vi ju klargöra att ämnet fortfarande heter hur man sanerar slagerbranschen. Inte musiken, inte texten, men möjligtvis båda dera. Maltas, 20 sekunder. Sanera branschen. Och sen när jag då har introducerat en del nya toner så kan det vara dags att plocka ut en del utövare som kanske skulle kunna tjäna pengar på ett hedligt sätt på annat vis. Katrin? Tvekan. Jaha. På ett... jag tycker det var tvekan. Ja, det var det nog. Ja. Katrin, vad säger du om det här? 10 sekunder. Ja, jag tror att man skulle kunna ta och bunta ihop dem allihopa, både popsångarna och poptexterna, stoppa ner dem i en diskmaskin eller en tvättmaskin eller en datamaskin. Man Och det var ju en ganska lysande sammanfattning tycker jag. Katrin, du får stjärna här. Fast du får ingen pluspoäng. Jaha, Katrin får faktiskt nästa ämne också. Enligt vad jag kan läsa mig till här. Hör noga på nu. Tänk dig för. Vad jag skulle göra med svärmor om hon vore elak. En minut. Ja, inte diskmaskin och inte en yxa. Men vad jag skulle göra med min svärmor om hon vore elak, jag skulle inte umgås med henne helt enkelt. Eller också så skulle jag kanske försöka göra mig till lite grann, säga att det hon gjorde var väldigt bra, tala väl om hennes son till exempel, och säga att hon har gjort ett fantastiskt arbete med honom. Vidare så skulle jag Maltas dubbelprotest. Ja, det var tvekan. Ja, hon stoppar inte ner svärmor i diskmaskin, det var ju tur. Maltas, vad gör du?
Ja, jag skulle framförallt inte berömma henne, för att då skulle ju bara det här elakartade svärmorsbeteendet som hon har uppvisat förstärkas och hon skulle bli ännu jäkligare. Nej, jag skulle försöka eliminera henne på något lämpligt sätt. Det finns så många sätt, förstår Katrin, som man kan göra det på, utan att det märks. Plötsligen så är hon bara borta och så är saken klar. Nu är det kanske inte mindre lämpligt att släppa ut alla de här hemligheterna, men jag antyder bara liksom i största allmänhet att det finns. Jag tycker det är väldigt mycket upptakt. Man får ingen riktigt recept på hur man ska överhuvudtaget ta sig åt. Ingen slutlig lösning på det här problemet. Nej. Har du någon kanske? Ser hemskt ut när du tittar på mig. Ja, 8 sekunder. Stiger. Ja, om jag verkligen har en svärmor som är elak, då skulle jag ringa henne och säga: vi har fått bastu på landet. Jag vet om du tycker hon kommer ut, jag slår ifrån värmen. Så att det blev inte någon bastu av oss. Jag trodde du skulle skruva på den och stänga dörren. Ja. Hörrni, ja, det är hemskt det är verkligen. Men som sagt var, ämnet löd ju faktiskt med vår vanliga taktfullhet. Vad jag skulle göra med svärmor om hon vore elak. Hon är det inte. Nu ska vi ta det sista ämnet som heter natten då jag inte hittade hem. Maltas, det kan du göra någonting utav. Ja, det var natten mellan den 13 mars och den 14 februari. En lång och mycket mörk natt. Jag letade febrilt efter den stad som jag bodde i. Det var helt borta. Jag befann mig ute i några märkvärdiga buskar. Jag började skymta lite ljus borta vid horisonten. Och när jag kom fram dit så trodde jag att det var Mora. Men det visade sig att det var Falun. Och det var ju rätt. I alla fall så... Han hittar inte hem. Vem var det som kom först? Det var Katrin. Ja. Ja, just det. Hon är redan där. Natten du inte hittade hem, Katrin, 30 sekunder. Ja, den var förskräcklig verkligen. För att jag kom ihåg att jag provade minst 5 nycklar i 5 olika lås. Och i varje tillfälle så rusade det ut galna, vansinnigt elaka personer. Och sa: vad i hela friden menar ni? Och jag tänkte så här att jag låtsas som om jag är ute och ska intervjua de här människorna. Så jag sa vid varje tillfälle: vad skulle ni säga om någon kom och väckte upp er mitt i natten? Katrin, du är på bra humör idag tycker jag. Ja. Poängen. 12 stycken går till Katrin, ja det är du väl. Sen kommer Maltas tätt i hälarna på dig med 11 poäng. Därefter Margareta lika tätt 10. Och Stig med 4 poäng. Jaha, så ser det ut alltså. Och jag tycker... Knäckte Stig. Vad sa Katrin? Jag sa att det var knäcken som knäckte Stig. Jaha. Ja. Det är mina extra knäck. Mina vänner och den fulltaliga publiken, ska vi försöka att avsluta den här omgången och säga att det är som vanligt. Allting bär syn för segern. Det är hemskt svårt att snacka och snacka vettigt. Har vi lyckats? Det får ni väl gömma i ert hjärta. I varje fall så ska vi säga goodbye och träffas nästa onsdag om det blir sånt väder. Hej då!